Yes. Nu börjar vi om. Jag stänger dörren här så att jag inte avbryter mitt hjälp. Det får du göra kvar. Yes, så sitter vi här. Norling Pense reflekterar. Jag är väl den som behöver presenteras. Jag tror att de flesta vet vem Rickard Norling är. Och jag är ju... Varför jag sitter här är för att jag är väl kommunens fotbollstränare där vi sitter i Strängnäs. Och är tränare i deras division 3-lag IK Viljan. Jag är lite annat också, säljare och pappa och sånt. Men anledningen att vi sitter här är väl för att jag är fotbollstränare i IK Viljan och fått förmånen att lära känna Rickard. Och så tänkte vi att vi skulle reflektera lite över en allsvensk fotbollsmatch. Mm. Det är det vi har pratat om i alla fall. Det är riktigt bra. Det är tur att det är lite avstånd på den här kameran i och med att du har världens... Du gör debut med blå klockan. Behöver den förklaras till och med? Jag spelar padden så att det är inget annat som är... Nej, ja kanske. Du har gjort det för mig redan så jag visste ju om det. Så. Men en vanlig paddelskada, inget annat. Ja. Men ska vi liksom på något sätt... Ja, det här är ju intressant. Men på något sätt... varför vi sitter här är ju för att jag fick sparken igår från Norrköping. Mm. Och att du och jag träffats förut och börjat och spåna lite grann om göra någonting annat. Så kanske för en annan. Det var så det började. Och om utifall att det skulle vara så att man får kicken så ja, kanske liksom börja reflektera över att inte hålla på och kuska runt till Danmark och Norge och göra samma sak vidare. Det kanske är att man landar där till slut i alla fall, men kanske finns det någonting annat runt hörnet. Och så hade vi lärt att känna varandra. Hur lärde vi känna varandra? Det var ju så att du var och tittade på, när du tränade AIK, så var du och tittade på en träning. På oss. Helt fantastiskt. En division 4-träning tror jag till och med det var då. Och då så träffades vi sen på Larslunda. För dina barn spelar ju i Kovillian. Och då gick väl jag fram till dig och ställde några frågor. Och då sa du, du får gärna hänga på mig imorgon till Kaklas. Till Kaklas? Nej, till... Karlberg. Fan, det där går som en il genom hela kroppen. Ja, nej, men okej, var det på Karlberg alltså? Ja, och så kom jag upp dit så hängde jag där med dig. Alltså du var med både på Karlberg, du har ju besökt både en och två gånger i Norrköping också. Ja, precis. Ja, så vi går så långt tillbaka. Ja. Och sen så blev det ju när du inte varit med AIK där så hängde ju du lite där. Och då kunde jag få förmånen att få lite tips och prata lite fotboll och prata lite annat också tror jag. Så att vi, det var väl så det började. Ja. Sen drog vi ju ner till Oskarshamn. Just det, jag besökte Martin Filander, ja. Hockeytränare. Ja. Det är en barndomskompis till dig. Ja. Och körde vi en hel dag där, fick ju några timmar i bilen. Amerikanska valet var i bilen vi hade. Just det. Och så hade vi en hel dag med ett fantastiskt tränarteam i Oskarshamn. Ja, vad grymt alltså. Vad fan var det de gjorde som vi fastnade för som var så bra? Jag tyckte det var intressant. Med träningsupplägget, de körde ju extremt mycket videoanalys. De körde videoanalys på varje träning. Och de tog det i mindre grupper. Han använde sina assisterande på ett skickligt sätt tyckte jag. Att vi delade ju upp oss lite där. Jag var ju inne och kollade med någon femma som jobbade anfallszon. Och powerplay och sånt där också. Eller det var inte då, jag var faktiskt och besökte också även Malmö Redhawks och då körde de det. Men precis, och så var det till och med så att de körde igång träningen och sen bröt de den och gick in och kollade på video. Ja.
i omklädningsrummen som då ligger oförskämt nära i förhållande till hur vi fotbollslag oftast har det. Och sen gick de ut och fortsatte igen. Ja. Så det är två korta, enligt min mening, nu men två hyfsat intensiva bra pass, fast med ett litet mellanrum där man kunde reflektera, kolla video emellan. Det var intressant, tycker jag då. Ja, precis. Det var bra. Och sen var vi ute och käkade med dem efter. Bra gäng, alltså. Jag tror det också ska inte underskattas det där. Och vara ett... att ha kunskap och vara ett riktigt... Ett fungerande team, liksom. Att man trivs tillsammans. Det är jäkligt viktigt. Och det kände jag där att det hade Martin, alltså. Det tror jag är... Och det tror jag med. Det var en otrolig kunskap och olika att någon kom med NHL-meriter och någon har tränat meriter och det var... Och just att de trivdes och kunde vara, hade högt i tak att kunna utmana varandra lite i sitt ledarskap också, tycker jag var intressant. Och just att få det här att trivas, det tror jag gäller om man är tränare i Division 4 eller Division 3 eller i Allsvenskan. Att få den gruppen att trivas i det är nog en förutsättning, för annars tror jag att det är jobbigt att orka, även om man är verkligen proffstränare eller... Spelar ingen roll, alltså. Det spelar ingen roll. Det är någonting som verkligen har varit en höjdare i Norrköping, alltså. Jag har varit i många bra team, men det är slående just här nu. På slutet med Vedran Vucicevic och Anes Mravats och även Christian Tiritello som är målvaktstränare. De, alltså, man har verkligen känt att det har varit fan underbart att gå till jobbet och att de är duktiga samtidigt. Och det där kanske inte jag har reflekterat över lika mycket förut, utan mer gå till jobbet och räkna med att för att dra det hela vägen tillbaka, så var det spelarna som var det viktigaste i början, och jag reflekterar inte ens över mitt ledarskap för tränarna och ledarna, utan det var bara i princip spelarna, att man, att jag nästan, det låter bedrövligt, men att det var bara ett verktyg, alltså de assisterande tränare som jag hade var bara ett verktyg för att göra min grej med spelarna. Alltså, så var det verkligen i början, och måste ju ha varit fan helt jävla bedrövligt jobbigt att ha med mig att göra, i och med att det var så jag reflekterade. Fick också ganska mycket kritik, kommer jag ihåg, när sådär vi gjorde, när, man får ju oftast höra skiten när man får sluta. Ja, okay. Så att efter, så var det en grej som jag kommer ihåg, att där, det hade jag liksom fallerat på fullständigt. Men är det här något som du har kommit på nu i Norrköping, eller är det något du har kommit på under resan? Ja, alltså det är nu. Jag sitter här i en jävla samtal med dig, liksom, och sätter ord på saker och ting. Att det är där jag är nu. Och det kan jag nog säga att det har varit tydligt sedan Norrköping att det har varit... Kanske inte, ja, nästan i första rummet helt plötsligt. Att det har liksom varit det viktigaste. Och det som kommer ut därifrån, det är det som spelarna ska ta del av. Det är det som spelarna ska utvecklas av och så vidare. Innan i AIK så tror jag att lite andra delen, eller alltså att jag har övertränat två gånger med ansvar, och andra så var jag nog bättre, men ändå ganska dålig, tror jag. Och jag tror att det finns vissa som, alltså en sån som Lukas Arn till exempel, som kom från att vara mediakille och var ganska, han har liksom ingen, han är ingen fotbollskille, han var supporter, jävligt duktig på dator, gick in i tränarteamet för att ta över arbetsuppgifter som Patrik Gildefalk hade börjat att ta när jag kom. Så att Patrik skulle bli mer utav tränare, för han var
jäkligt duktig analytiker och tränare och så. Men att han gjorde också mycket jobb som var i omödan. Så där med rigga kameror, ta hand om liksom materialet och sen så ut med det till oss i tränarstaben. Och det tog Lukas Arndt över. Och han tror jag fick uppleva mina negativa sidor. Där jag fortfarande inte hade kommit så långt i min utveckling, just att hantera ett helt team. Jag tror inte att det finns många i Norrköping nu som inte känner att de är sedda, att de är hörda. Och då pratar man om ett perspektiv på att vaktmästare, städpersonal, alltså de som är nära, inte sitter så här i tränarrummet, men som är nära, som går runt omkring, som man springer på vardagligen. Så jag tror inte det finns någon där som inte upplever att jag har hanterat dem med respekt, jag har sett dem, jag värdesätter dem, försöker få dem att utvecklas och så. Så att det är en ganska spännande grej, just det där med, nu kommer in på Martin Filander, och så börjar man reflektera, fan det var ett bra team. För att du kommer ihåg, ja men då sitter, du satt med Martin kanske, och satt jag med ASS-tränare. Och så var det en ASS-tränare till, och så hade målvaktstränaren. Så liksom, då, alla var ute och jobbade med sina ansvarsområden. Så fysstränaren var där med också och körde emellan med de som inte skulle träna. Ja, exakt. Och då på något sätt känslan är ju att det där, det finns inte en chans att sånt funkar. Om inte den ansvariga tränaren har liksom fördelat ut ansvarsområden som är tydliga, att de känner ett ägande för det de gör, så att de har förberett, att de vet vad de ska göra från kvällen innan till morgonen. Förbered det, för att det är omöjligt om Martin skulle säga det att ja, vi kör det och det och det och det, och sen så bara abrupt sätta in dem i, utan att de måste få förbereda sig och de måste behärska ämnet för att sätta sig med 5-6 stycken och prata individuellt med dem som spelar på absolut högsta nivå. Och det är också jävligt imponerande med tanke på att jag var ju, alltså Martin, hur gammal är han? 81 som jag är, 41. Så att det är ju på något sätt, han har ju kommit ruskigt långt för att vara så ung. Och dessutom så är han ju, han har inte gjort 10 SHL-säsonger liksom. Jag vet inte hur många ansvariga säsonger han har gjort än, så kan det vara 7-8 på högsta nivå? Ja, han har ju varit i Allsvenskan i Västerås, var ju några, sen har han ju bara gjort de här i Oskarshamn då. På SHL-nivå har han ju bara gjort de här i Oskarshamn som huvudansvarig, så det är ju 2 år då. Ja. Nu ska vi får, det blir ju läge till att ringa Martin här någon. Känns så. Men han är nytt team nu. Jaha. Och jag pratar med Martin, han ska vi få berätta själv i så fall. Men jag vet att han jobbar hårt med att, nu blir det en stor uppgift inför den här säsongen, som har haft ett otroligt tight team. Och använt dem väldigt mycket, eller tillsammans. Och nu sätta ett nytt team, hur ska de jobba? Och hur, det är en stor uppgift. Som när jag pratar med honom att göra det inför den här säsongen. Okej. Okay. Så det är jäkligt intressant. Alltså han är inne i den processen nu? Ja, precis. Men är det han som har handplockat, eller är det sportchefen som har satt hit honom? Jag tror att han har varit en väldigt stor del av det. Det får jag, vad heter han? Kärna och Jeff Helgard, va? Ett av dem han hade otroligt skickliga. Just det. Alltså gamla fina spelare. Jeff har ju varit bra tränare, har ju varit huvudtränare också. Så det är ju bra meriter på dem. De har ju nu tror jag att det är en av de tränarna fått in nu är ju, har inte varit tränare på det. Duktig hockeyspelare, men inte varit. Så att Martin får vara med och... Men han är ändå, han har ändå pinpointat dem lite, ja. Så. För ja. Det är också en grej som är jäkligt... alltså, komma till team som du är liksom... Alltså, du börjar din första dag, du kommer själv med ryggsäcken in i ett tränarteam.
hur sånt är jäkligt. Alltså till brand när jag kom dit. Kom more or less helt solo. Hade i och för sig Simon Holyhead med mig. Men i övrigt hela staben ny. Hade ingen aning om dem. Några av dem hade till och med fått uppgifter som de egentligen inte är. Det varit en analytiker utav en som egentligen är tränare. Som inte behärskade det 100% själva yrket. Han behärskade datorn och så. Mm. men jag tänker på Hammarby nu till exempel som tar in... alltså Marti kommer till ett team som mer eller mindre klart, men man märker på vad heter det, på Jeppe att han nu har han ju fått in någon ny resurs som är Martis för detta som de har jobbat det är väl nu i veckan, ja exakt ja. Och sådana bitar säger till mig att det är bra signaler som jag läser av från en sportchef, alltså Jeppe då, att han förser, han lyssnar på Marti, uppenbart. För visst tror han ju på honom om man får börja bygga sitt eget team. Absolut, och... det också. Det är jäkligt många signaler. 100%. Och sen också det faktum att de har väl värvat en spanjor ifrån gatan där Marti är uppvuxen. Aha. Alltså också en sån prestigelös grej från Jeppe att sen att det var någon signal där att ja men vi har haft koll på den spanska marknaden ändå innan Marti kom. Det må så vara, men han visar respekt mot Marti även fast jag tror att Jeppe ändå en stor del bakom framgångarna här Hammarby tar steg framåt, säljer spelare, ruskigt bra tryck med Hammarby, TFF och... Men det är en annan, det är lite grann som jag inte vet, men det är utifrån. Martin vet vi, för vi har varit där ganska mycket om och du pratar. Och jag vet 100 vad jag har för erfarenheter och det skiljer sig alltid från att man kommer till ett team till... I och för sig, vilket jag gjorde till Norrköping också, Hanna med killar som... Kim Hellberg och Nico Egnell, alltså U21s fystränare som är på, de är asbra liksom, verkligen asbra. Och tar in han Vedran från akademin som analytiker. Mm. Och vi fick kämpa för att få in han där för det fanns inte pengar och så, ja men kör... Så fick han lossa från sina akademiträningar för att ha tid och han jobbade dubbelt. Och sen till slut så fick han heltidsanställning då som ASS och analytiker. Och nu på lördag så är han en av två ansvariga mot Malmö FF. Det är faktiskt jätte roligt att det går fort. Det går fort för de som är duktiga. Mm. Och det kan vara lite, det går fort ibland för de som har tur också. Men sen gäller det, du kan inte ha tur en hel karriär. Mm. Så det är någonting annat. Men du kan ha lite flyt vid rätt tillfälle, få dina chanser och så. Men, det är intressant när man kommer till en ny förening. Jag har ju varit runt lite föreningar också. Och komma in i en ny förening där man omges med människor som tillhör den föreningen till exempel. Och så kommer man dit, kommer från en annan stad, man kommer dit, kör sina träningar. Att det kan finnas en viss oro om resultaten inte sitter där, att det står någon där och diskuterar med klubbledning eller någonting och är beredd att ta ens jobb. Mm. Kan det kännas samma sak på den nivån som du har befunnit sig i när du kommer till Malmö FF eller till... Jag vet inte om du förstår frågan. Ja, absolut, absolut. Det är ju så att det är olika beroende på vad du kommer till. Och bara kolla, den där rullar fortfarande. Den rullar? Ja, den gör det. Det är olika beroende på, och jag tror att den... Det som är den största fördelen att själv bli rutinerad i sin roll och också
respekterad karriär liksom, som mm. jag ändå har när man kommer in i team, så är det lättare att hantera. Mm. För även de med stora ambitioner kanske känner så här att ja, ett, kanske två år, då ska jag se och lära liksom, vad han gör bra och framförallt vad han gör dåligt liksom. Eller framförallt, det är mycket där man lär sig också. Men alltså en sån klubb som Malmö FF, alltså det kände man ju direkt där att Daniel Andersson, han är ju, det är bara en tidsfråga innan han blir chef. Antingen ansvarig, huvudansvarig fotbollstränare eller sportchef eller vd eller ordförande i Malmö FF. Det kändes när man jobbade med han då, för han gick ju från spelarkarriären i princip direkt in då till assisterande i klubben också. Oerhört liksom. Han alltså om jag nös grönt snor vid fel tillfälle kunde jag få sparken liksom, för att det krävdes inte så mycket. Men däremot så kunde han stå naken på Lilla Torg och det hade inte gjort någon skillnad, det var bara att fortsätta. Så att han liksom otroligt stark, och att han ja, det andas bara klass liksom mm. runt han. Och där skulle jag kunna uppleva då, för det var jag som ville ha honom, att nej, han är för stark, för att det är bättre att jag tar någon som inte hotar min auktoritet eller riskerar att ta mitt jobb och så. Och det skulle jag kunna förstå. Jag skulle inte tycka att det var något konstigt i att ta det beslutet för att komma till en ny klubb. Jag tror många, det är faktiskt många som gör det också. Det är som du säger, det är ingen som reagerar på det som att det vore konstigt. Men jag tror att du måste bestämma dig som ansvarig tränare att du vet att det är så. Och att istället då se till att en sån som Daniel, om man tar det exemplet, att han känner att han utvecklas. För han kräver ju ganska mycket. Det är som en... Det är en skillnad att äga en Rottweiler, en liten pekines troligtvis, vad gäller hur stora säckar mat du måste köpa för att mata hundarna. Och det är ju samma egentligen med Daniel, att lite ansvar, nej, det fastnar mellan tänderna på mig. Men mycket ansvar, ja, jag kan äta hur mycket som helst och musklerna på min kropp bara växer liksom och i huvudet. Så att det är en förutsättning, och det måste man vara redo att göra som ansvarig, att liksom fördela ut det och våga göra det och inte tro att anledningen till att man kanske inte gör det är för att man kanske är rädd någonstans för att spelarna ska känna att fan, Daniel kan ju köra det här, så spara, ta bort Norling liksom, ta bort huvudtränaren, det är, han klarar det där mycket bättre, och låt han få fritt utrymme för det, istället för att han står och, ja, nu ska han säga någonting också, vi väntar på att han är klar och så kan vi ta Daniel sen. Krävs det inte en stor samsyn om du lägger så, om du använder den assisterande så mycket och matar han så mycket, med så mycket mat att det är väl till att man tror på samma sak, att man... Sant. Så det är också så att det inte börjar dra åt något annat håll och du börjar vika på lite det du tror på. Då är det kört. Då är det kört. Men det är en annan grej. Att brist på samsyn kan ju vara oavsett om man är stark eller inte. Det är ju en problem. Där är ju problemet. Inte om man är stark eller inte då. Problemet om man har icke-samsyn och han är stark är att man riskerar mer. Det är snabbare väg. Ja, och också det, då, om det är så att det blir så här, antingen eller, och han är grym och jag är bra, så vill man ju ha han som är grym. Aha. Det är så, alltså det är ju elitmänniskor vi håller på med. De vill ju bli hur jävla bra som helst. Och de har ju liksom inget...
de har inget personligt med mig som gör att nej, men vi tycker om dig så mycket, eller du betyder så mycket för oss. Vi stöttar dig istället, om det nu kommer så långt. Det har du valt bort när man blir elittränare, just den parametern. Att, Ja, men det, ja, det är samma som man känner nu efter Norrköping här. Alltså, fan. Alltså, det är ju ett par, tre spelare som har hört av sig, liksom. Det är inte hela spelartruppen, alltså. Och det är klart att det kan ju kännas så här att det hade varit jävla kul om alla tycker att det är helt jävla fel och så. Någonstans så är man ju så där. Men det förstår jag ju, för att dåliga resultat och så. Men så är det ju inte. Och så, det kanske också är det här med medveten strategi. Att jag går inte in, jag går ju aldrig in i omklädningsrummet till spelarna. Liksom. Det sker aldrig annat än om jag ska säga någonting. Mm. Och där är ju ledarskap. Jag vet ju att Jens innan var ju precis tvärtom. Mm. Och att det finns säkert något mellanting däremellan. Men just den delen är väl... Du har en tydlig distans till, ja, spelarna. Jag har det. Och sen nu då när resultaten inte har gått som det har, som man ville att det var lite snack i media om kanske också att spelartruppen inte är tillräckligt bra. Inte omöjligt att många där tycker, och det som dessutom inte fick spela då, inte konstigt att många utav dem kanske tycker att fy fan vad skönt att de även är borta liksom. Så finns det väl i alla lag? Så... Ja, men jag tror att det här varit lite speciellt också faktiskt, för att jag tror nog att ibland så kände kanske vissa av spelarna att, inte alla, men jag tror en hel del kan ha känt att fan, han tycker nog inte att vi är tillräckligt bra. Och den är ju... Alltså det är ju... Ja, det där hur... Kunde du ha agerat annorlunda med det? Eller är det så att alltså, jag är ju brutal där, liksom. Sådär att det är ju resultat som... sista året i AIK, så gud förlåter liksom. Så var det väl mer att jag kände att jag var på väg bort. Och jag testade gränser liksom. Ja, det var liksom, de behövde en ny tränare. AIK behövde nytt blod. Både spelare och ledning och allting. Så jag kände att jag kör liksom och testar. Vad nu var poängen med det? Här har jag liksom brutalt kört bara för cyniskt vinna så mycket som möjligt. Och då, när vi inte gör det... Så blir det finns liksom inte utrymme för att, ja men han håller på att testa det här liksom. Utan, nej, det är inte tillräckligt bra. Och jag tror nog också att det kan vara så att, det är ju så jag känner. Men sen börjar man ju alltid när man pekar sådär, så tummen pekar tillbaka mot dig själv till slut sådär. Och jag känner att jag tror att jag kommer gå in i en process där... Och det kanske vi gör här, jag vet inte, men att processa just det här faktumet att spelidén, hur stark var den liksom, hur sett var, hur var den satt liksom, för jag tänker ju på det nu när jag sitter på vägen in hit, att ja, börjar med markeringsspel med ett zonspel som vi kallade för 5-2 i början. När vi närmar oss egen sista tredjedel. Och sen har det där blivit 5-3. Till att det nu på slutet var 5-3-2. Och när motståndarnas målvakt har bollen i princip, så går vi på markering. Så att det har liksom svängt från att vara nästan ett kompromisslöst markeringsspel med lite zon i egen sista tredjedel, till att det har varit zon med lite markeringsspel i offensiv sista tredjedel.
Och det är klart, det är en ganska stor... Jag har ju fått varit med på resan i det här fallet. Vi hade ju många... Jag var ju med i AIK när vi... Ja. När det var corona och du drog igång det här med markeringsförsvaret Atalanta. Precis. Från början när du satt här tror jag och tittade lite på det och drog till sin spets på riktigt till att... Hur kände du då när jag stod där och var övertygande med totalt markeringsspel? Det kändes ju så jäkla häftigt. Det var, jag tror att det var ju en speciell säsong också. Ni hade ju inga träningsmatcher, utan det var ju en enorm försäsong. Just det. Och vi fick inte på grund av pandemin spela matchen. Nej, det var så tror jag. Och då var det så att ni hade tränat ganska mycket. Jag var med i någon träning när ni jobbade med en inspark och ni klev upp i Malmö. Det kändes sjukt häftigt, men ni var slagna någon gång. Med ett startlag som skulle starta då mot Örebro. Och du gnuggade vidare och gav det fan på att ni skulle få en lycka. Så jag tror till och med fystränaren sa någon gång att de ligger tillräckligt mycket i... De har tillräckligt mycket träning idag för att egentligen att det är nog. Men du gav det inte för du ville lyckas med det här. Och till den resan jag tittar på Norrköping så är det ju ganska... Stor skillnad. Mm. Ja, du har sett... Du förstår ju verkligen vad jag menar med det här. Till att det är ett ganska... När... Då var det ju unikt. I svensk fotboll var det unikt, till att det ligger, igår var jag kollade på Hammarby, vi kanske kommer prata lite mer om den matchen senare, men det är många lag som vill ligga ganska nära ett högt försvarsspel och ha lite markeringsförsvarstendenser, men det är ju ett positionsförsvar, zonförsvar i det. Precis det jag tänkte på när jag var på väg in, precis det att jag har liksom gått från att slaga pendeln markeringsspel med Gasperini där, som är jävligt fascinerande hur fan han klarar av att köra markeringsspel hela vägen in till egen mållinje år efter år efter år. Alltså det är så jävla imponerande. Så det är galet. Men att han då eller från det till som du säger att närma mig och hamna tillbaka till det som egentligen alla tränare i Sverige mer eller mindre gör nu eller vill göra. Alltså ha ett markeringsinslag i det höga pressspelet. Det är ju oerhört trist. En del av mig är så ledsen över att jag hamnade där med Norrköping för att cyniskt försöka klara dels att få rädda jobbet men också för att klara av att hämta ny kraft och köra igen. För jag tror att klubben behöver lite förstärkningar på spelarsidan och gud förbjuder mig att jag säger det alla spelare i Norrköping, men jag tror det. Det tror jag alla utifrån. Ja, jag tror det, hur som helst. Och att många av dem kommer att blomma i det då, som blir förbannade på mig när jag säger det. Men vad fan var tråden? Ja, men din förändring i spelet. Ah. Jag har ju varit med och testat och gjort det här på Division 3-nivå. Vi har ju gjort samma resa och det man ser det är ju att i svensk fotboll så kommer det mycket nyexaminerade tränare på i södra Svealand Division 3. Och alla tränare ligger ju där någonstans. Ah. Så det gäller att hitta sin nivå. För jag tror att det är det framtiden, att våga jobba med ett högt försvarsspel där man släpper fram mycket folk, men att hitta balansen i det. Och jag var också, jag inspirerade dig, var ju, ville vara modig eller naiv, det är ju en sjukt tunn gräns däremellan och landat i att man, vi har ju valt en extra spelare och ligger på tre där framme som jobbar mot fyra för att kunna få extra spel längre bak, för vi varit straffade under början av serien. Och landat i att det här är vårt sätt att jobba med det, men att vi jobbar med man centralt och flyttar mot bollsidan, men ändå jobba med markeringsförsvar så mycket som möjligt. Men det är en intressant resa som du har gjort på elitnivå. Och var landar du idag? Vad det är just det. Det är där analysen ligger nu. Eller det är där min utvärdering ligger på något sätt. Jag tror att det som skedde nu på slutet i Norrköping
är... Jag tror att det är någonstans där jag kommer att landa. Att det är en stabilitet i ett jäkligt solitt försvarsspel så. Där jag inte är nöjd med att det inte finns en höjd i den här shapen som kallar den för 5-3-2. Lite grann som Mjällby kör nu och får fina resultat med. Det är ju så att det är intressant att kanske kolla de siffrorna på Mjällby. Hur sannolikt det, vad de egentligen skulle ha för poäng om man tittar på statistik och sannolikhetslära och så vad gäller fotboll. Så jag tror att de har kanske 10 poäng mer än vad som borde vara för att de har fått en jävla fin utdelning på just det här. Ungefär lite grann som det var med AIK 2018. Fick en otrolig utdelning. Det var extremt stabilt, otroligt skickliga försvarsspelare men också otroligt duktiga individualister i det här spelsättet som kunde vinna matcher och sen så var stänga. Det, alltså 1-0, göra ett mål och sen stänga med hjälp av den här shapen. Men jag känner att jag vill kunna få ut en bättre höjd i det. Och det är där någonstans det här markeringsspelet ligger som då kanske inte bara är som det är en trigger nu från de flesta lag. Triggern är en tillbakapassning till målvakt, en lång tillbakapassning till målvakt eller en inspark. Det är typ det man kan börja att sortera ut. Jag vill kunna göra det lägre ner i plan. Och inte ur en fast situation. Alltså som det egentligen är. Med när det är ordning och reda. Man eller lång. Där bollen är helt ohotad från en back till en målvakt. Där man liksom hinner att sortera ut och ta sina spelare. Så jag tror att jag hamnar där någonstans. Och sen så då är det klart. Det offensiva som är min utmaning fortfarande. Jag fick jobba med tre, de var duktiga här i Norrköping. Alltså först Kim, som är extremt skicklig i sista tredjedel, men också han har en alltså lite mensakille vad gäller vinklar och sådär. 100% att skriver han högskoleprovet och ska värdera det där så alla rätt alltså. Otroligt bra på att räkna i fotboll, att om de har det två där så tre och då blir det och så blir följden det här och så. Det lärde han mig jättemycket. Det innebar för oss kanske ibland att vi varit lite för statiska. Jag tänkte ju säga det, om jag vill vara opponent i det här så kan man dra det för långt. Ibland att man har en idé om varje situation, varje skeende i fotboll, vad som ska ske, så att man tappar det där. Alltså, min erfarenhet är att när man får det vinnarspåret, känslan i gruppen, så kan man nästan hitta lösningarna, hitta vägar att vinna fotbollsmatcher, det är jävla klyschigt, men hitta vägar ur saker som man egentligen inte är förberedd på, utan att less is more, ett tydligt försvarsspel, hur reagerar vi lågt, hur reagerar vi högt. Vad vi för idéer i speluppbyggnad och sen så får det andra ske. Man kan dra det hur långt som helst menar jag. Och hur långt kan man ju dra det med förberedelser? Ja, och där återigen tror jag att det är din... Du måste landa där du är själv som tränare. För att säga så till... Ska jag ta för exempel? Micke Stare. Som är, han har hittat sin grej. Han räknar inte garanterat vad gäller offensiv fotboll, 100%. Han har hittat en väg fram för att potentiellt kunna bli framgångsrik vidare. Han har trots allt vunnit ett SM-guld. Om du resonerar på samma sätt, eller om du försöker att resonera på samma sätt med Marti Cifuentes, eller Kim, du når inte fram till dem, 100%, för de tycker inte så. De är mer att, jo men det går att strukturera upp,
det finns en möjlighet att gå från egen målvakt. Och det ska vi göra, punkt slut, oavsett. Och det blir Henrik Rydström, lika så. Kanske inte på samma sätt upplever jag det som kanske Marty och framförallt Kim. Men jag tror också att Henrik påverkades positivt, inspirerades utav Kim. Eller på det sättet som Norrköping spelade under mig, men det var Kim. För det har jag sett nu, att han har börjat med det som egentligen är det här att räkna, att flytta spelare in i positioner. Kim är ju extremt inspirerad utav De Serbi, nuvarande tränare i Shakhtar. Det finns alltså, jag skulle kunna visa klipp ifrån Shakhtar hur de spelar, där den där delen är total, där man kan se, ja, här, titta vad de gör och varför, och hur de flyttar spelare och hur de följer spelare för att numerären ska liksom bli till ens fördel. Men är det färdiga mönster vi pratar här, eller är det mindset? De sitter och tittar på motståndarna liksom. Sådär att okej, de pressar med två längst fram, fyra bakom, eller tre längst fram och tre bakom. Och sen sätta ut spelare i förhållande till det. Som gör att okej, kommer han fram, ja då spelar vi honom. Kommer han fram där, och spelar vi honom. Och det kräver... Det kräver väldigt mycket av spelarna så att de, för det här traditionella då, att riktigt bra spelare vill ha en frihet. Att du släpp mig liksom. Ska jag springa och följa den spelaren här nu? När han pressar, ska jag springa efter honom då? Ja, det ska du göra, för vi sätter inte honom. Sen kommer du vara rättvänd när vi har spelat in och tillbaka och du kommer rättvänd bakom den här spelaren som pressar. Det ska du göra. Och där tror jag, det måste liksom generera resultat. Det är lite grann som markeringsspel åt det andra hållet. Att du måste få resultat, för får du inte det så är det extremt lätt. Eller då spelarna är mycket snabbare till att säga, ej, vi måste ändra här. Det här är anledningen till att vi inte vinner. För det görs ju liksom utvärderingar mer eller mindre systematiskt. Vi hade utvärderingar efter var femte match med våran mentala coach som liksom bara lyssnade av. Och då kom ju de signalerna som ett jävla brev på posten direkt, om det är så. Så det är ju utmaningen för de här killarna som har det här sättet att spela. Men jag tror att det är överlägset kanske det viktigaste nu i modern fotboll att kunna hantera det här. Och det är ju min största utmaning att få ihop det här den dagen jag inte jobbar med sådana killar som har den förmågan. Eller säkerställa att jag jobbar med dem. För det, alltså Anes Mravats, han var otroligt duktig också på det här sista tredjedel som Kim är. Och hade till och med dragit det kanske lite ännu lite längre så. Och Vedran då skötte upp spel tillsammans med målvaktstränaren sådär. Som också bra, riktigt bra. Men om jag då som huvudtränare, som är jävla cynisk och inte vill riskera för mycket och sådär. Och då blir det... Det räcker med att jag säger en eller två gånger att vi måste, Oskar Jansson, du måste sparka bollen, inte tappa bollen där. Då är det kört. Det gör inte en sån som Marty. Vi gjorde ju världens jävla, man skulle titta på det målet som IFK Norrköping gör mot, som vi gör mot Hammarby borta på Tele2. De tappar bollen i sista träningen. Vi gör mål. Vi leder med 1-0. Men fortsätter i alla fall efter det. Och har fortsatt med det.
och gör det nu trots att de har torskat eller inte tagit poäng eller fan, alltså en poäng på senaste tre matcherna innan de mötte IFK Göteborg. Och fortsätter och fortsätter. Otroligt tålamodigt i sitt sätt att tro på fotboll. Ja, de dödar alltså, ju IFK Göteborg i år. De tvekar ju inte en sekund på sitt arbetssätt när de går ut till matchen igår. De är helt imponerande trygga i vad de går ut och gör igår tycker jag. Och de har ändå 40 minuter igår där de har samma problem som jag tror att de själva tycker. Att de inte får hål på motståndaren med så stort bollinnehav. Men de bara jobbar vidare i det sättet och till sist så får de utdelning. Det är, Men tillbaka till lite det här sättet. Jag tror att om man drar till sin spets det sättet som du pratar om och spelar där, både när det gäller man-man och i speluppbyggnad, så har man en större höjd man kan få. Men du ställer dig lite på kanten också. Det är lättare att såga det sättet. För jag hör ju lite folk runt omkring, även så som man tittar på Norrköping, då kan jag få en kommentar som men de behöver hitta lite enklare sätt till att vinna matcher. Och då får man ju så här, det kan man nog göra. Nu drar jag in Janne Andersson i det här. Man kan välja att spela som svenska landslaget har gjort i många år. Att ha ett tryggt försvarsspel, inte ha så mycket idéer i sitt anfallsspel. Mm. Man jobbar med noggrannhet. Då kanske man inte faller så tungt heller. Det finns ju en fördel med det också. Att du får en, två placeringar lägre. Jaja. Men du kanske inte kan få fem placeringar upp. Nej. Jag säger inte vad som är rätt och fel. Alltså Janne skulle... Skulle han inte, allting handlar om resultat. Men du vet, du kan få dåliga, eller hur ska jag säga, du kan få dåliga resultat på olika sätt. Ja. Skulle Janne Andersson nu inte kvalificera och så få dåliga resultat och så är det klart, och han får gå, så är det så här att han kanske behövde utveckla. Och det är det han försöker nu. Ja. Han försöker att gå över till någonting som kanske då... Jag tror personligen att... en känsla av att han kommer hitta tillbaka till potentiella resultatmöjligheter när han går tillbaka till det som är hans eget. Det som kommer ifrån honom och även från Peter Wettergren. Jag tror att de är långt ifrån lika trygga i det som de prövade nu på slutet som de är med det sätt som landslaget har spelat. Men då är det lite mediatryck, lite sån här känslan av att ja, men vi vill hänga med här. Vi vill så. Och det är inga stora justeringar så. Det är mer en formationsförändring. Om jag tittar på mig mitt där så är det en formationsförändring. Man har glömt bort det andra än att... Nu börjar det som jag. Jag har fått din korona. Att man liksom inte tror på mindsetet, alltså man vrider om formationen, man vrider inte om tankesättet i att våga. Om du tittar på deras höga så, man kommer fram med lite fler spelare men man går inte hela vägen, man är inte framåtlutad i det man gör. Tror jag handlar lite om hobbyöga, att man tränar, tror inte riktigt 100% hela vägen. Kanske. För om du gick in i man-man-spelet och inte trodde, jag vet ju hur mycket du trodde på det. Då hade du aldrig kunnat förmedla att det går liksom inte. Det finns inte en chans. Och då kanske man ska... Då kanske det är rätt väg för den typen av tränare att gå den vägen. Utan då ska man nog gå på den Mjällby shape. Då ska ju de gå den hela vägen. Då ska man ju bli bäst i Sverige på den vägen. Eller jag kommer ihåg när ni skulle möta Varberg eller vad det var. Du var ju imponerad av hur jävla... De har rätt spelartrupp för sitt sätt. Låga försvarsspel. De är duktiga på det. Varför ska de göra något annorlunda? Ja, nej, absolut. Det är en annan tråd. Det kan man, alltså, den tar jag gärna upp. Det är underbart. Men alltså, just det här med, om vi fortsätter med Janne där, så tror jag att skulle det vara så att han inte gör resultat nu så kommer anledningen vara till att han skulle ha ändrat tillbaka till 4-4-2. Mm. Men nu, ambitionen var ju att om han, att ändra till någonting, för skulle han inte göra resultat så var det för att han hängde kvar för länge med 4-4-2. Skulle jag gå in och köra förbundskaptenerit med man-man och misslyckas, så lovar jag att jag tror fan det skulle vara... Erik Hamrén fick ju lite jobbigt efter. Sådär att... riktigt jobbigt. Att det känns som att till och med att...
den svenska fotbollssupporten inte ens vill ta med han i tång, med tång liksom. Och då kan man nog dubbla det till vad det skulle innebära om man gör en sån här grej som jag har gjort nu i 3-4 år på den och misslyckas. Så är det ju. Men just det här med Varberg också, bara en snabb, det är lite så här halvkul för att jag har mött dem just i de lägena när vi har... Jag är så jäkla... Det är så kul att se på, på just det där med Jocke, hur han driver det där. Dels när man möter honom själv då på hemmaplan. Han vet att vi är groteskt bra, eller groteskt, vi är bra, vi har bra systematik. Får vi ner motståndarna på egen planhalva så har vi en systematik som gör att det händer grejer alltså. Inne mot mål. Och det vet de om hur Totte är livsfarlig så. Att Jonathan har bra fötter och så. Det vet, och då sätter de sätter spelarna där. Och så försvarar de det i princip. Och så skiter de i resten, tänkte jag säga. Inte riktigt, men för att hårdra det. Mm. Och så spelarna då i Varberg, de 100% accepterar det. Och kanske anledningen, om man ska vara riktigt brutal, det är ju att de spelar ändå i Allsvenskan. De kan försörja sig på det. Mm. Så jag tror att det är någon form av alternativet. Vad skulle det vara för mig? Ja, det är ju kanske inte spela från start i någon större klubb. Mm. Eller spela på en lägre nivå från start och vara en ganska viktig spelare. Så att det blir en... Det passar så jävla bra och han får ut så mycket av dem. Och det vore jäkligt intressant att se vad han skulle kunna göra med sin taktiska förmåga i en större klubb. Jag sådär tänkte, tänk om han skulle få Malmö liksom. Fan, det är en cynisk jävel. Men jag tror att just sättet, han skulle säkert klara av att spela på andra sätt, men just sättet han spelar på fungerar inte i en stor klubb. Rätta om jag får. Nej, men han kanske då, om han får med sig någon hjälp. Om han får någon som... En riktigt jävla duktig assisterande som kan... Han har en duktig assisterande nu i Varberg, absolut. Fredrik. Men... Han kanske inte skulle vara rätt assisterande i Malmö. Nej. Utan då ta in någon som har en jävla offensiv kunskap. Och också kan trigga Jocke på ett annat sätt. Alltså tänk med samma... skicklighet som du gör för att stänga, kan du vända det till att göra det i den andra riktningen, så tror jag faktiskt att, eller det hade varit spännande att se. Det låter som jag är en defensiv coach här. Jag gillar ju samma sätt att spela fotboll nu, men jag försöker vara lite opponent här. Men det när Kim förbereder sitt lag på det här offensiva, eller Hammarby förbereder sig på det här offensiva, hittar de här vinklarna. Lika skicklig Jocke i sin förberedelse på att hitta vad vi ska stoppa Levi och stoppa Totte i sitt... Och någonstans emellan där är jag. Ja. Det är väl där man vill vara på något sätt. Och det är helt intressant att se på att man behöver... Man kan dra till sin spets åt båda håll. Mm. Och det är lika skickligt på något sätt att vara... Men det är jävligt svårt att vara skicklig på det som Kim är skicklig på och på det som Jocke är skicklig på. Eller för all del det som jag är skicklig på. Eller det som Marty är skicklig på. Så att vi har alla liksom det vi är bra på. Men sen att du måste ha en stab som är... Lite som med koordinatorer mot amerikansk fotboll eller vad. Ja. Och sen synka det. Det är där kluvigheten... Ja. Ja, och där kanske sportchefen kommer in primärt att kunna läsa sånt. Ju skickligare sportchefen är att formera ett sånt team. Fågelperspektivet där på en sportchef som kan... Björn Westerholm hade, men fan var det han? Jag vill inte nämna namn, men jag kommer ihåg att han sa det. Att jag tror, för jag kände så här, han ville gå in och sätta in en resurs tillsammans med mig. Han sa, men jag tror att den här är bra för dig. Och... Jag känner, jag vet inte, ja, men
tro mig. Så, men jag tror att den här är bra. Och sen så köpte, liksom, okej, vi kör. Och så var det jättebra. Det är ju det liksom som är, om sportchefen går in och gör kanske sådana strategiskt viktiga, tar sådana strategiskt viktiga beslut, vem jag ska jobba närmast med, så är det tokviktigt att det är för att jag tror att du kommer växa med det här. Inte som det kan vara ibland att vi måste säkerställa långsiktigheten så att vi vet att det som klubben behöver, det finns i honom, om utifall att och så vidare. Så funkar upp med dig som person, men även lite tuggmotstånd i det också, som gör att du utvecklas och vågar ta lite nya exakt, vägar. Om man hittar den liksom som han vill att jag ska utvecklas med hjälp av honom. Aha. Det är den, och att vi därmed då utvecklas som klubb och har större chans att göra resultat. Mm. Alltså, jag vet inte hur länge vi har hållit på nu, men vi skulle ju sätta oss här ner och prata vad fan vi skulle göra för någonting. Och så sa det att sätt på den där apparaten och vi behöver fortfarande prata om vad fan vi ska göra för något. Men det får bli ett annat tillfälle kanske. Jag tror att det här är en bra start. Det är ju som sagt dagen efter du har faktiskt fått sparken. Så att det är väl ganska bra att prata ledarskap, lite dina erfarenheter, reflektioner över det du har gjort. Det tycker jag är helt, det tror jag många tycker är intressant. Att, Ja, det här var ju bara liksom på scratch på ytan liksom. Och vi svävar ju iväg mycket, men jag tror att det är vårt sätt att kommunicera. Jag tror att många går lite på känslor och jag tror att det, tror det funkar. Och jag hade ju jag försökte skriva en fråga, men vi drog iväg. Jag tänkte, när kom du på det här som du sa att du kom på här i, eller som du kände nu med att utveckla andra ledare? För jag tyckte ju att det var det i AIK, att du hade tydliga roller för dem och att du hade matat dem med mycket hundmat där, att de hade stort ansvar. Men du känner ändå att du inte hade, att du var i Norrköping du kom på att lyfta andra ledare. Ja, jag tror nog att framförallt så gav jag dem hela mig, alltså hela min personlighet, hela min själ, hela mitt hjärta. Jag tror nog att i det tränarteam som jag lämnar nu, så tror jag att jag har många vänner för livet. Men jag tror inte, om jag ska vara helt ärlig, eller jag vet, att jag kanske inte har lika många ifrån det tränarteam som jag lämnar i AIK. Mm. Som, alltså, inga problem sådär, tjenis och så, men inte det här att du har min, vad som jag sa till någon utav ledarna eller tränarna jag jobbar med igår, att du har liksom, du har min energi, du har min kraft i resten utav ditt liv för alltid liksom. Och så att komma så långt att jag är redo att när du behöver mig så sänder jag allt jag kan för att hjälpa dig. Jag kommer göra det för att du betyder så mycket för mig. Där var jag inte med så många, tyvärr, i AIK. Och jag tror att det bygger nog mer på att jag kanske var bättre i roll ansvarsfördelningen. Nej, det här behövs göra så. Så att det var väl kanske ett första steg då i att de känner ett ägande, att de vet vad de skulle göra så att de själva skulle kunna förbereda sig och se bra ut och göra ett bra jobb inför uppgifter som de ställs inför framför spelarna. Men det var inte så mycket kärlek, tyvärr alltså. Och där, jag tror att det kan ha med personlig utveckling också, att man blir äldre själv och att alltså som Lukas där, Arnt, att det var, han är ung och han tyckte det var kul att leva livet och så. Och jag hade hanterat honom på ett helt annat sätt nu än vad jag gjorde då. Och jag tror att
han har nog all rätt att vara lite så här små besviken på mig. Sen är det alltid, det finns ju alltid en gräns liksom, om man kliver över en gräns. Nu pratar jag inte om Lukas, men det är inte så att jag kan, det måste ju ändå finnas, det är inte bara jag som ska ge, utan det måste finnas tillbaka också. Går man inte, alltså det måste vara dedikering, passionerad, att du är otroligt ambitiös och så vidare. Det är såna här grundförutsättningar, tror jag, för att jag ändå ska vara kärleksfull. För är det så att du inte är det, nu återigen, det är viktigt att inte det här kopplas tillbaka till Lukas, men det har funnits såna exempel på de som jag kanske då inte kommer skicka julkort till, och tvärtom. Och då är jag ganska sådär, fortfarande kommer nog alltid vara kompromisslös i att det här är liksom, så här måste du trots allt förhålla sig. Och är det så att inte du klarar av det, så är det bättre att vi skiljs åt. Och så. Och är man dessutom då att jag får gå precis i samband med att man är i princip den där, så är det klart att man får inte de bästa referenserna efteråt sen. Men så är det. Det är att vara... Så funkar det nog i vilket arbete du än pratar om man är säljare eller jobbar på advokatbyrå eller vad som helst med sin chef eller vad som helst, så handlar det nog. Och det som är så bra med det här med som jag märker när jag pratar med företagsledare och toppar i näringslivet, att de liksom, vi sätts i den här, i fotbollsbranschen, elit och, alltså elit, så är samma i hockey, så sätts man inför, det är oftare det blir spets, det är i princip varje vecka, så är det att du har ett årsbokslut kanske någon gång i kvartalet liksom, där du ska verkligen ta ansvar, eller vad du nu har för ansvar inom, om du är personalansvarig eller vad det nu är. Men inte alls på samma sätt lika ofta som det är att vara ansvarig för ett elitfotbollslag. Och dessutom så är det, du är under lupp. Du har media och du har x antal tusen där ute som är totalt, det är det viktigaste i deras liv, vad som händer på lördag och söndag. Så att vi har faktiskt ganska mycket att lära ut ur ett ledarskapsperspektiv, tror jag, vi som har hållit på ett tag inom elitidrotten till näringslivet. Precis på samma sätt som jag tror att det strukturella kanske är någonting som vi behöver lära oss inom elitidrotten från näringslivet. Men det är också såna här intressanta grejer kanske att spåna om med någon som förstår lite grann vad det innebär att vara elittränare, men som också har ett stort ansvar inom näringslivet. Det skulle vara intressant att ta den här diskussionen och diskutera ledarskap med en som kanske en som inte har den ingången i fotboll, och diskutera ledarskapet. Just som du säger, att man blir granskad varje dag. Varje vecka får du ett kvitto från de största tidningarna eller radiokanaler eller poddar och vad det nu kan vara. Som man inte får om man är vd på ett bolag, eller, utan då får man ju liksom ett år på sig och diskutera sen med bokslutet kommer, utan här blir det ju på något sätt en mätning varje vecka. Jag följde ju lite igår efter Hammarby för Göteborg och hur otroligt illa man blir behandlad egentligen som fotbollstränare efter en veckas match. Men IFK Göteborg har vunnit ganska många matcher på slutet och får en torsk här med 3-0 mot ett otroligt skickligt Hammarby, tycker jag att det går. Och läsa hur folk skriver på nätet, det är en unik situation. Alltså, är de på Micke där? Ja, det var ju avgå Micke, var någon hashtag där på IFK Göteborg. Liksom. Jag vet inte hur många, hur mycket, men det var efter det här
efter den här matchen. Och då tycker jag... Men det, sånt är också jäkligt intressant då. För att man, jag har ju på... Jag tittar på den på TV och hör hur... alltså... Det var vissa grejer som jag reflekterade över som sätter nivån, tror jag, för hur många tänker där ute. Mm. Jag reagerar på att det tror jag bottnar i Nordin Gerzic så mycket. Om man... du var där... var inte så... Jag, det skulle inte förvåna mig en sekund om den här hashtag avgå Micke. Mm. Eller om det skulle finnas något Joel Nilsson, höger yttermittfältare eller forward i Hammarby. Mm. Om det skulle finnas någon hashtag också, träben eller någonting sånt från Hammarby Forum. Som egentligen bottnar, tror jag, i rätt och slätt vad som kommer ut för signaler ifrån expertkommentatorer. För att redan i första halvlek så börjar Nordin mala att inte Göteborg har ett anfallsspel. Det är den stora skillnaden. Att de efter matchen, att i princip, jag vet inte om jag återger han helt rätt, men att Micke tyckte att det var bra i första halvlek, eller de var stabila och inte så, i alla fall def. Men då är Nordin på där att, ja, jag vet inte, det, alltså offensivt så var det klappkast i princip, och under matchen så maler han det. Och det där blir en sanning, alltså. Och lägger man då till att tv-kamerorna filmar hur Hossam Aiesh kastar flaskan vid bänken, och att Simon Tern sparkar på allt och alla på bänken, så skapar du liksom någon form av opinion som sen vänder sig. Och då är det för mig bara frågan om hur långt skulle Micke ha gjort sin femte första match, så hade det inte varit något problem överhuvudtaget. Men det här har liksom, nu har det börjat starta snacket om att de har inget anfallsspel och så vidare. De är jävligt stabila. Alltså, vinner de inte matcher nu? De närmsta 5-10 matcherna, så eller 5-10 matcherna, får han inte snurr på det att de vinner, och med också bravur, skulle jag vilja säga. Anfallsspel, alltså att det är riktigt jävla starkt anfallsspel. Så kommer han att få problem. Och jag är 100 på att de här jävla bortamatcherna som han spelar och gör dåliga bortamatcher med expertkommentatorer som då brutalt sågar någonting då som blir en sanning. Mm. Jag är helt övertygad att om det ljudet hade varit avstängt på alla IFK-are som satt hemma och kanske är de som startar den här jävla hashtaggen. Mm. 100 att det inte hade varit en hashtag på att Micke ska avgå. Eller 100. Sannolikheten är mycket, mycket mindre. Men det startar därifrån. Och precis på samma sätt där med Joel. Har någon... Bollen studsar ifrån honom vid något tillfälle i straffområdet. Han har en halv snedträff som... inte 100. Det kunde alla se att det där var inte... Alltså, även den som aldrig skulle kunna utföra ens det ser att det där såg inte rätt ut. Det där såg dåligt ut, liksom. Och då säger Nordin det att, ja, antingen så är det för att han har dåligt matchat, eller inte har matchat på länge, eller att killen är helt enkelt för dålig. Du vet... Det är klart som fan, jag är 100 där igen, att du har en jävla hashtag på grund av det skiten. Som då blir, det blir så opinionsbildande. Mm. Som sen påverkar, alltså Joel kan vara körd på grund av det där. För att, alltså det bygger ju bara på att Martin nu inte har sett det och ser potentiella
utvecklingen framöver. Mm. Om han till och med söker andra, det skulle vara intressant att prata om det med honom, för att man skulle, han kanske ser andra egenskaper, för de har ju sådana som har sjukt bra touch. Ja. Så de kanske behöver en annan. Varför spelar han med honom nu när de som mest behövde poäng på hemmaplan? Det är ju intressant att höra vad Marti, ja, varför. För förmodligen har han ju egenskaper då som han behöver mer än något annat. Om det är hårt jobb, att ta löpningar eller vad det nu kan vara. Som inte gemene man ser, för man ser bara det där tillslaget eller den där aktionen som blir på något sätt fakta på hela hans prestation. Fast om vi skulle djupanalysera det här så kanske vi ser att det är han som ser till att de inte får några anfallsspel. För det är han som stänger den farliga kanten som det kan vara för Göteborg där. Liksom. Och han tar det jobbet som man inte... Rani Besara, eller som Nahir Besara. Nahir Besara gör liksom. Sant. Jag tror att det kan vara så, en viss del är det här återerövringspressen som de har Hammarby, som är jävligt stark. Har varit stark och är stark. Så det kanske han gör bättre. Men jag tyckte också att han var i straffområdet ofta. Ja. När de behövde göra mål. Han var i de här chanserna. Bollen studsade ifrån honom. Men han var lik förbannat i de där chanserna. Och antagligen så är det mer det som han var ute efter. Att vi behöver befolka boxen. Vi behöver de som trycker. Han var också i någon sån omställningslöp. Där bollen tror jag rann ifrån i någon kontring. I slutet utav matchen. I andra halvlek. Eller jag vet inte hur länge han var inne, jag kommer fan inte ihåg det. Men hur som haver så var det också det här drivet. Och han vet vad han får med finlirare som Nahir. Ja. Med finlirare som Bojanic. Alltså, vilka spelare med IAS. Det är fan vilka lirare. Det är underbart att se dem i svensk. Men utan Ludvigsson och det här, alltså de måste få det löpet. För annars så blir man bara, då behöver de göra drömskottet varje match. Men om de ska få in i boxen, som de faktiskt är även första 40 minuter. På grund av att de här spelarna tar sig in i boxen. Sen är de inte perfekta i det varje gång. Men det gör ju andra saker med motståndaren. Liksom. Men det lyfts inte i det fallet. Jag tänkte säga det här med Micke också, med anfallsspelet, att han inte har någon idé. Jag är på plats, så jag hör ju inte kommentatorerna. Nej. Och jag ser ju Micke, du vet ju när han busvisslar. Busvisslar så hela arenan hör ju. Han är skicklig på busvisslar. Ja, det är han. Och jag ser att han försöker trycka upp laget. Jag ser hur han inte vill vara så låg som han egentligen är. Men då är det precis som att han har satt en gameplan på att vara så in i helvete låg. De vill säkert vara kompakta. Ja. Du vet, Micke är ju duktig på det. Ja. Men jag ser också att han vill få upp lag. Och jag ser ju när de får några omställningar att han vill att de ska ta löpningarna bakom för att kunna etablera ett spel på motståndsplanen. Men den här matchen, på grund av Hammarbys skicklighet, men också på att man inte har det dagen som det kan vara ibland, så fungerar inte anfallsspel. Nej. Och då blir det som om att han inte ens vill ha ett bra anfallsspel. Micke åker ju inte hit utan att ha en gameplan på att ha ett anfallsspel. Han vill ju vinna den här matchen också. Han är ju otroligt skicklig. Du säger det själv. Han har ju vunnit SM-guld liksom. Gjort bra resultat med Göteborg förut också. Men då blir det precis som att de har ingen idé. Eller? Att man bara... Nej, men alltså han har en idé. Men den är inte samma idé som de här ekvilibristerna som är just nu. Som är att skickliga på den offensiva idén. Alltså... Marti, Kim, Henrik. Men det finns där. Mm. Men det kanske bygger då på lite mer det traditionella. Marcus Berg måste vara i toppform. Att de får igång rörelsen på Norlin. Att han fortsätter att växa liksom och drar i djupet. Springer runt Marcus Berg. Marcus Berg igår spelade på konstgräs. Fan. Om inte jag är helt fel på det när man ser, det är en sak att sitta på och titta på TV. Men det jag kan se från TVn sista 10 minuter och kvarten, så går han runt och haltar i mitt cirkeln. Alltså, det är min magkänsla också att han inte riktigt frisk. Hans kropp är inte, när liksom behovet utav hans fenomenalitet, vilket han är otroligt bra, en otroligt bra spelare. Det såg man inte om annat i matchen innan när jag två mål mot Degerfors. Att det är bara klass rätt igenom.
Men när inte kroppen funkar, det är på plastgräs. Jag tror att han körde den här matchen för att, ja men lite äggande och åkande då till, till Tele 2, lira mot Hammarby, se, vi är i bra fas just nu. Många spelare som är duktiga runt omkring. Men det funkade inte igår för honom. Gustav då blir lidande för att navet inte riktigt är där som han ska springa runt omkring som en eker liksom. Och sen då lyckas Hammarby med sin återerövringspress och de tar både, eller alla duktiga mittfältare, det är ju Gustav där då som kanske behöver mer tid än de andra. Men de andra är duktiga alltså. Vad fan heter han till vänster? Alltså du har ju Simon Tärner och Hossa Majesh och jag tycker alla tre där är jävligt skickliga. Det märker man om inte annat när de kommer fram till offensiv straffområde. Att det liksom är och det är Mickes anfallsspel lite grann. Och det räcker med att det fallerar då kanske på en spelare som du gjorde på Marcus Berg, att han inte fick till det eller att kroppen inte hängde med så blir det ringa på vattnet så. Så men då döma ut det blir så hård resultatet här blir ju så jävla som om det blir en fakta på att han inte har en idé på hur man ska spela anfallsfotboll och det tycker jag är för just att man är på plats så ser man det, att han vill ju andra saker, så han blir ju så här, han kan inte stå och säga det här, men det är ingen jävel som gör som jag säger, utan han är tillräckligt skicklig för att inte göra det, men det blev så här den här gången, och då får man ju rätta till det i veckan såklart. Nej, och det är det som är spännande, som jag sådär har suttit och reflekterat över, att fan, tänk om jag åker ut till kamratgården. Titta på två träningar i veckan. Om man hade sett två träningar som... Vad är Göteborgs förberedelser inför Hammarby? Att titta på någon träning på kanalplan. På Hammarby, deras förberedelser. Och sen så se vad som hände. Och liksom verkligen kunna sitta och säga att Göteborg har inget anfallsspel. Jo, det hade de faktiskt i förhållande till deras plan. Men just den här gången så funkar det inte. Eller vad var det som funkade? Vad var det som var planen? Och vad var det som inte funkade? Och varför? Nu sitter du och jag och spekulerar i att varför att Marcus Berg inte... Till och med vi gör ju samma sak. Men det hade varit intressant. Och sen så ta del av den där hashtaggen. Vad är det för snack efteråt? Och vad bygger det på? Ja, kanske det är från Nordin. Från de som har suttit hemma och lyssnat och tittat på TV. Eller är det från matcher innan den här sanningen kanske har skapats ytterligare som också Noridin hänger på? För att någon annan har sagt det innan att de har inget anfallsspel. Att det har de fan visst det. De har ett jävla... Man vinner inte så många mot fotbollsmatcher alls. Nej, på ett annat sätt. Man utnyttjar sig själv som tränare och materialet på bästa sätt. Och sen då som sagt, det finns säkert de tränare som skulle... kunna göra det här på ett annat sätt. Och det som... vi kommer inte längre, men det vore jäkligt intressant i alla fall att ta hela perspektivet. För att nu så blir det bara det som man ser där och då. Ett Hammarby som är fruktansvärt bra. De möter, IFK Göteborg möter dem när de är... Alltså det var helt fel jävla läge att möta dem. Mm. Göteborg kommer och liksom, vi ska lira här kanske. Och dessutom då att Mickes det här, det som alltid mycket bygger på liksom. Att attityd och du måste springa, det fundamentala i fotboll och så. Det kommer aldrig undan oavsett. Och du vet Mickes retorik och så. Vilket är en jävla kraft i. Men då är det Hammarby som kommer med den kraften i den här matchen. För de inte har vunnit och de ska spela hemma inför 28 000. Och Göteborg är ganska nöjda med hur de ganska enkelt städade bort Göteborg på hemmaplan och får gå runt liksom. Och fy fan vad bra vi är nu. Nu åker vi ut Söderstad till Tele 2 och får med oss ett resultat mot Hammarby. Som dessutom just nu har problem med anfallsspelet.
eller avsluten. Avsluten, ja. Det är en jävla skillnad. Avsluten, där vi är grymt bra. Ja. Och då kanske den här attityden gick ner lite grann. Och då... Och sen den träffen som Hammarby får i den här matchen i sin speluppbyggnad, som de inte tappar boll i den här matchen, utan de kväver ju energin i Göteborg. Finns ju inget värre. Vi har ju båda varit där med ett lag som bara lyckas slå lagdelar. De spränger pressen, de spelar förbi. Så hur mycket energi man har i höga. Man ser efter en 15 minuter när de går upp i höga försvarsspel i Göteborg. De tror inte på det längre. Nej. Och då går det ju inte. Nej, nej. Och när man dessutom får träff på det direkt återerövningen som han var med för, då blir det ju jävligt jobbigt att möta ett sånt bollskickligt lag. För man får ju aldrig tillbaka bollen. Nej, nej. Men om man hade lyckats med det höga första 10 minuterna, fått lite energi av det, de har någon, kommer runt på kanten och får något. Alltså det är inte så jävla långt att det kan hända någonting. Vad blir det för match då? Nu får Hammarby träff på allting, energin, Berg tycker det är jobbigt att vara på konstgräs. Ja, men om inte Nadir Besara hade satt den där i krysset. Ja, kommer till paus med 0-0. För den kommer, ja precis, då är helt 100%. Jag tror att det är 2,5 minuter kvar av första 42:30 cirka. Och då alltså sådana grejer är ju Göteborg och Micke då i den här matchen beroende av. Ja. Att det då stängs. Och de hade stängt mycket, men ändå, ja, man, vi gjorde det så jävla bra så att de kom fram till öppna lägen i alla fall. Men det är 2-0 i 42 minuter, eller 40 minuter i alla fall, så står det 0-0. Ja. Och kommer man ur det så börjar det funderas lite i Hammarby, man får byta... Nej, men Travalli där börjar, hur bra är han? Och så ska Selmani in och som brottas. Som inte har gjort mål, tycker då fans runt omkring. Och att man har ganska många saker med sin paus då. Absolut. Men absolut. Nu så släcker man det fullständigt med drömmål. Ja, och Micke får då jobba istället för att jobba med att fy fan, nu kör vi vidare här boys. Vi försöker få till lite justering i offensiven. Marcus, är det okej? Ja, fan, jag är på liksom. Ja. Marcus, han får kanske lite ondare när det är 2,5 minut kvar. Gud vet, troligtvis inte. Men lite... Och då får Micke jobba med att det sitter lite så istället och att vi inte har något anfallsspel. Ja. Kanske. För att det har snackats om det där ute. Och sen blir det då att de gör 2-0. Och gör sina byten. Och han har att jobba med nu. Ja, han har en vecka att jobba med. Han har att jobba med, så är det. Spännande. Men du menar att i... Ja, vi vann i sista minuten mot Tyresö hemma här för några månader sedan. Och Viljan är ju, det är ju, Division 3 är ju bra för Viljan att vara. Och då kommer vi in i paus och vunnit matchen och då hör jag surret. In i pausen, är det efter matchen? Ja, både i paus och efter matchen. Att vi har ju inget eget spel ju. Vi skulle ju vara, vad stod det då? Ja, vi har vunnit i sista minuten. I paus står det, jag tror vi leder med 1-0. Och Tyresö ligger sist typ? Nej. De är samma nivå som vi. Uh-huh. Mittenlag liksom. Och ändå så finns det, men vi har inget eget spel. Vi skulle göra ett eget spel. Och du menar att det finns i Allsvenskan när han kommer in i paus där och ligger under med ett så sitter det några unga grabbar där. Och, Det är liksom... 100%. Alltså till och med, alltså det är bara frågan, var inte Selmani som till och med gick ut och sa, alltså Hammarby, som om det är något lag som har ett eget spel, som faktiskt gav kritik till Marti mer eller mindre, att ja, vi kan ju hålla bollen i 41 minuter och sen kommer första målchansen efter 42. Vad är det liksom? Så att det är ju även där. Ja. Även när man har resultaten. Alltså, oavsett vad, du hamnar på resultat. Och är det så att du gör si så borde vi göra så. Gör vi så borde vi göra si. Mm. Så fungerar det. Och det måste du stå stabil i som tränare. Och det är det som imponerar för mig med Marti. Och det han gör igår. Mm. Fy fan alltså. Vad han slaktade allt. Han bara
Så, nu kommer in en ny tränare, en ny assisterande som kommer göra det ännu bättre. Han får in tre nya toppspelare med spanjoren också och Saidi och... Jag tror han presenterade fem spelare innan matchen. Ja, men var det han med TFF eller? Okay, jag vet inte. Okay, men de tre, fy fan, så, till det de har redan. Och får den här svungen in i träningsveckan med tre nya spelare. Fan, det kan... Jag skoja lite idag på träningen. Det är inte jobbigt på kanalplan idag. Frid och fröjd och fansen applåderar. Ja, ja. Och så tänker du nära det, att vi inte gör det där målet. Ja. Nahir Besara. Alltså det börjar där. Att det smäller upp i krysset. Från 30 meter. Det är det gör. Och då öppnar sig upp allting. Och konsekvensen av allting för Hammarby idag. Mm. Och... för Göteborg idag är så fundamentalt olika. Är de sämre tränare idag? Är Stare sämre tränare idag än man var igår? Absolut inte. Men han kom ur det här med inte mål i paus, Hammarby trycker på, Berg nickar in en hörna, samma matchbild, samma gameplan och allting. Och du blir doktorerad som olika nivåer på tränare på en dag, ett beslut, ett skott eller vad det är. Och det är en krass bild att vara fotbollstränare. Ja, så är det. Och det kommer inte undan. Och det som är kanske det viktigaste av allt då, det är att du får inte ha din motivation som tränare som bygger på att du måste ha det som Marty har det på träningen idag. Nej. Att du ska vara hyllad, att allting ska vara, du ska vara kung. Utan du måste älska gå till den här måndagsträningen på samma sätt. Som Micke får göra nu. Med massor med hashtaggar som man kanske inte vet om. För han läser nog inte det. Men säkert spelare som håller på och surrar i omklädningsrummet. Om att vi inte har något anfallsspel. 100%. Och då måste Micke älska liksom, allt. Som har med förberedelsen att göra, med analysen, att planera träningsveckan tillsammans med sin stab, att börja resonera kring nytt lag, vilka ska spela i nästa fight här, och så vidare. Mot tror jag någonstans, jag tror det. Men då tar jag en fråga som pratas om när jag pratar med ledare på runt omkring där jag. Och kanske lägre nivå, så pratar man mycket om att det här är en generationsfråga. Det här som sker i omklädningsrummet, att man diskuterar mer kritiskt, lite mer, jag uttrycker det nog kanske lite plump, lite mer egoistiskt. När jag växte upp så tror jag att det var lite mer lagtänkt, det var lite mer så man tänkte då på den tiden. Upplever du samma sak, du som har varit tränare så många år, att det var en annorlunda attityd hos spelarna för... Vad kan jag säga, 15 år, 20 år sedan? Du har faktiskt varit länge. Ja, fan ta mig. Nej. Nej, det är inte. Nej, men jag kommer ihåg, alltså bara en sån sak jag fick, det vet jag inte. Det är vad jag har hört, hörsägen liksom. Men Conny Karlsson i Helsingborg, jag tror han vann, var det 5 titlar på 2,5 år eller sånt där. Oj. Och han fick till slut... sluta mycket för att spelarna tyckte att det inte fanns tillräckligt tydliga riktlinjer. Och att vi i princip bara spelar på träningen. Så att det, och det här är ju, vad är det här? 10, ja, man bör ju veta sånt här om man ska sitta och snacka om det, men det är Helsingborgs storhetstid där under en period, eller storhetstid, de var jävligt duktiga då hur som helst. Och det var hans jävla problem, men spelarna då som var etablerade, det var självspelarna, det var därför de liksom mycket klarade av att vinna, och han var jävligt skicklig på att sätta ut dem i sina rätta så att de fick liksom energi. Absolut, 100%. Han var asduktig på just att formera laget och kanske också, vilket inte jag vet, coacha. Ja. Se till att man vinner, att man använder alla de här duktiga spelarna på rätt sätt. Men
en sak räcker liksom inte. För jag har ju hört å andra sidan att det finns de som, det skulle inte förvåna mig om det skulle komma någon kommentar om, mot Henrik Rydström, att vi har för mycket teori eller vi spelar för lite. Medans Conny fick gå för att han spelade för mycket. Då är det jävligt svårt att ha fotboll. Så återigen, att du, hur du än, eller det återigen, men hur du än vänder dig så har du arslet bakåt. Ja. Och du måste någonstans tro på det du gör och ha en tydlighet som också genererar effektivitet och gör resultat. Och där till exempel då, jag är ett bra exempel på just nu. Att det kanske finns en tydlighet på ett sätt, men det genererar inte resultat. Du får inte effektiviteten i det. Och då faller du på det. Så att, alltså, jag slår igen den här. Hur länge kan vi hålla på? Hur länge som helst, bevisligen. Ja, tydligen. Men vi, vad säger du? Du är chef. Ja, men jag tycker att det är ett bra start. Mm. Men egentligen så tänkte vi att vi skulle prata om matchen. Hammarby i Göteborg. Men vi kan väl se det här som en start på att vi fick prata lite annat. Och vi kommer säkert flera gånger hamna i de här sakerna. Att prata ledarskap och prata om ledare och de sakerna. Det tror jag är bra. Jag tror att det är intressant. Jag tycker i alla fall att det är jäkligt intressant att prata om. Ja, man lär sig mycket av att titta på andra och vad de har gjort och vad de gör bra. Vad de gör mindre bra. Ja. Det är jävligt intressant. Och vi avslutar där. Ja, det gör det. Första, som sagt. Ja, men bra. Tack för idag. Tack.